slå en boll. Hej Pocoyo! Hej! Hej Pato! Hej Ellie! Och vad gör våra små vänner idag? Hörde ni det där? Åh, titta! Det är vår vän Bläckfisken. Hej Bläckfisken! Oj, titta vad han har med sig. Kan någon av er tala om för Pocoyo, Pato och Ellie vad det är som Bläckfisken har med sig? Ett slagträ och en boll! Ja, han har ett slagträ och en boll med sig. Och det ser ut som om Bläckfisken har en bra idé. Han vill att alla ska slå ut bollen och sen fånga den. Bläckfisken är redo att börja spela. Vem ska slå ut? Ah, det ser ut som om det är Pato som ska slå ut först, Pocoyo. Nej, oroa dig inte, Pocoyo. Alla kommer att få slå ut bollen. Ellie, du får också vänta på din tur. Stackars Pato. Men vad är det nu då? Det är Bläckfisken. Han studsar bollen runt och... Vänta, vad gör han? Ja, han gör den snurrande väderkvarnsraketen! Ojsan, det var ett lustigt sätt att slå bollen, Pato. Bra jobbat, Pocoyo! Att fånga och springa tillbaka med bollen är jätteviktigt. Speciellt när det bara finns en boll. Det ser ut som om det är Ellies tur att slå nu. Hon har ju faktiskt också väntat rätt så länge, eller hur? Men var inte ledsen, Pocoyo. Det är din tur nästa gång. Vilken fullträff! Jag visste att hon skulle komma på hur man gör förr eller senare. Den flyger! Den flyger fortfarande! Vart tog den vägen nu då? Nej, men titta, där är sömniga fågeln. Var? Hon kanske har sett bollen. Ja, det kanske ser ut som en boll, Pocoyo, men... Kan ni hjälpa Pocoyo igen? Är det där hans boll? Nej, det är ett ägg, Pocoyo. Det var konstigt. En snögubbe och några snöbollar. Undrar vem slag han är med i? Ser du bollen någonstans, Pocoyo? Vänta, hörde du det där? Vad var det för ljud? Vad var det där? Vad hände? Jag tror att bollen landade någonstans här i närheten. Såg du den, Pocoyo? Vad säger ni? Såg någon av er var bollen landade? Bredvid snögubben! Boll!
Du hittade den! Där är den! Bra jobbat, Pocoyo! Favorit! Och nu! Äntligen! Nu är det Pocoyos tur att slå ut. Kom nu ihåg att hålla ögonen på bollen, Pocoyo! Vilken fullträff! Hurra för Pocoyo! Och hurra för att det äntligen blev din tur! Okej, spring och hämta bollen nu då. Hej då! Vi ses snart igen! Hatt på vift! Titta! Här kommer Pocoyo! Hej Pocoyo! Hej! Oj, jösses! Gick det bra Pocoyo? Kan ni berätta för Pocoyo vad det är som blåser omkring allting så mycket? Vinden! Ja, det är vinden! Titta, här kommer Pato! Hej Pato! Hoppsan! Åh nej! Vinden tog din hatt! Pato, vad är det? Pato, snälla, jag vill hjälpa till. Men kan inte om du inte säger vad problemet är. Vad sa du, Pato? Tycker du att ditt huvud ser konstigt ut utan hatten? Men Pato! Pato, Pato! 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 Leka! Pato! Det var en stilig fågelbohatt. Kan du gå och leka nu? Oj då! Pato, varför gömmer du dig för Pocoyo? Ja, du är rädd att han kommer skratta åt ditt bara huvud. Pato! Problemet med molnhattar. De blåser också lätt bort. Pato, är du säker på att du vill ha en blomkruka som hatt? Oj, nej, det där är inte riktigt din stil. Nej, verkligen inte. Det där är lite konstigt. Men den där ser du... Det här har gått för långt. Nu säger vi till Pato och sluta. Ja, den där var väl inte så dum. Men på riktigt, du är okej utan Pato. Åh, nej.
Åh, stackars Pato, han är verkligen upprörd. Jag är rädd att ni kommer skratta åt hans huvud, Pocoyo. Vet du, Pato, alla har saker de inte gillar om sig själva. Ellie säger att hon tycker att hennes öron är för stora. Och babyfågeln önskar att han inte hade en så konstig färg. Och vad säger du, Pocoyo? Pocoyo tycker att han är för liten. Ja, jag är faktiskt perfekt. Nej, jag tycker faktiskt att jag är för lång. Men kompisar, tänker inte på såna saker. De älskar dig för den du är, inte hur du ser ut. Vad tycker ni? Gillar ni fortfarande Pato, även utan hatt? För Pato och hans bara huvud. Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart! Pocoyos nya vän. Hej Pocoyo! Hej! Titta! Vad har du hittat där, Pocoyo? Du vet inte. Kan någon av er tala om för Pocoyo vad det är? Fjärilslarv! Det är fjärilslarv! Fjärilslarv! Där kommer Ellie! Åh, hjälp, se upp! Vilken tur att du var här, Pocoyo. Det verkar som din lilla vän behöver någon som ser efter den. Fjärilslarv intresserad av de där löven. Oj då. Fjärilslarver gillar visst att äta. Oj, vilken smaskig bakelse Pat du har. Oj, var tog den vägen? Och den här fjärilslarven har verkligen god aptit. Vad finns det mer på menyn, Pocoyo? Ett bord? Jag tror inte att fjärilslarven äter upp ett... Oj, den måste vara jättehungrig. Den slukar till och med böcker.
Jag är ledsen, Pato och Ellie, men Pocoyos lilla vän kan aldrig få nog av att äta. Det ser ut som din lilla vän har varit här. Bjärislarv. Vet du vad, Pocoyo? Efter allt den har ätit så kommer den att förändras. Ja, den har byggt en liten kokong åt sig själv. Kokong? Ja, en kokong är som en liten sovsäck där den lilla fjärilslarven kan vila. Kan du se något som ser ut så, Pocoyo? Ja, Pocoyo, din lilla vän är där inne. Tack, doktor Pato. När din lilla vän kommer ut ur kokongen, Pocoyo, så kan jag tala om för dig att du kommer att bli mycket förvånad. Vad var det? Jag tror jag ser Pocoyos vän. Är det någon av er som ser vad Pocoyos lilla vän har förvandlats till? En fjäril! En vacker fjäril! Ja! Fjärilslarv har blivit en fjäril! Ja, Pocoyo, din vän har verkligen förändrats. Fjärilen är också hungrig. Ja, Pocoyo, din vän har verkligen förändrats, men den har fortfarande samma aptit. Och den är fortfarande din vän. Hurra för Pocoyo! Vi ses snart igen! Hatt på vift! Titta, här kommer Pocoyo! Hej, Pocoyo! Hej! Oj, jösses! Gick det bra, Pocoyo? Kan ni berätta för Pocoyo vad det är som blåser omkring allting så mycket? Vinden! Ja, det är vinden! Titta, här kommer Pato! Hej, Pato! Hoppsan! Åh nej! Vinden tog din hatt! Pato, vad är det? Pato, snälla, jag vill hjälpa till. Men kan inte om du inte säger vad problemet är. Vad sa du, Pato? Tycker du att ditt huvud ser konstigt ut utan hatten? Men Pato! Pato! Leka! Pato! Det var en stilig fågelbohatt. Kan du gå och leka nu?
Pato! Pato! Pato, varför gömmer du dig för Pocoyo? Ja, du är rädd att han kommer skratta åt ditt bara huvud. Pato! Problemet med molnhattar. De blåser också lätt bort. Pato, är du säker på att du vill ha en blomkruka som hatt? Oj, nej, det där är inte riktigt din stil. Nej, verkligen inte. Det där är lite konstigt. Men den där ser du... Det här har gått för långt. Nu säger vi till Pato och sluta. Ja, den där var väl inte så dum. Men på riktigt, du är okej utan Pato. Åh, nej. Åh, stackars Pato, han är verkligen upprörd. Du är rädd att ni kommer skratta åt hans huvud, Pocoyo. Vet du, Pato, alla har saker de inte gillar om sig själva. Ellie säger att hon tycker att hennes öron är för stora. Och babyfågeln önskar att han inte hade en så konstig färg. Och vad säger du, Pocoyo? Pocoyo tycker att han är för liten. Ja, jag är faktiskt perfekt. Nej, jag tycker faktiskt att jag är för lång. Men kompisar, tänker inte på såna saker. De älskar dig för den du är, inte hur du ser ut. Vad tycker ni? Gillar ni fortfarande Pato, även utan hatt? För Pato och hans bara huvud. Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart! Pocoyo, Pocoyo. Där är vår vän Pocoyo. Hej Pocoyo! Hej! Vad ska du göra idag? Pocoyo, leka! Perfekt. Självklart. Vad roligt. Det finns inget som är så kul som att leka. Vem ska du leka med då, Pocoyo? Med mig. Det verkar inte finnas några i närheten just nu. Med mig. Med mig. Oj, oj, oj. Vet du vad det där är, Pocoyo? Kanske om du hittat en vän att leka med. Men vem tror du att det är, Pocoyo? Pato! Pato? Men, Pocoyo?
Andra. Kan ni hjälpa Pocoyo? Är det Pato som upprepar det som Pocoyo säger? Nej! Det är inte Pato! Nej, det är faktiskt inte Pato, Pocoyo. Vem kan det vara som ropar tillbaka? Ellie! Ledsen för det där, Pato. Visst ser Ellie häftig ut när hon åker på sin sparkcykel. Ellie! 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 Inte Ellie heller, Pocoyo. Jag undrar vem det kan vara. Vänner? Vänner? Ellie, det är bara... Vänner? Du förstår, vänner? Pocoyo vill ta reda på vem som ropar tillbaka. Vet du vem det är? Hallå! Pocoyo? Vem är du? Vem är du? Pocoyo? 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 Ja! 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 Vem är du? Vem är du? Såja, Pocoyo. Vill du ha hjälp att lista ut vems röst det där är? Okej. Kan du ropa någonting igen? Hallå! Hallå! Pocoyo! Pocoyo! Kan någon av er tala om för Pocoyo vems röst det där är? Det är sant. Det är Pocoyos röst. Ibland, på vissa platser, så studsar din röst tillbaka till dig. Och då hör du det du har sagt en gång till. Det kallas för eko. Eko? Ja, just det. Prova igen. Ja, ett eko är någonting helt fantastiskt och det kan vara väldigt kul att leka med det. Det ser ut som Pocoyo hittade en vän att leka med till sist. Hurra för Pocoyo och... ja, en Pocoyo till. Vi ses snart igen! Vi ses snart igen! Vi ses snart igen! Vi ses snart igen!